Då så, då har det blivit dags att läsa det här brevet som jag har fått. Det står så här. Det finns idag bara 3 kvinnor som kan väljas. Om första kämpen blir en kvinna kan hon därför välja andra kämpe fritt bland alla farmare utom storbonden. Står det. Min första tanke när hon läste upp det här brevet att tjejer får välja killar tycker jag rent regelmässigt är fel. För då borde vi också få välja tjejer, men det får vi inte. Jag förstår inte genusfrågan i vad som är jämlikt där. Alltså. Så att jag tycker det är fel.